Что, ну? Och så här slutar det när allting slutar väl och lyckligt. Och vi vill tacka er för att ni gör det här till en bra samhällstjänst för oss allihopa. Tänk på polisen och värna om det rättsliga. Kär, ja, nu är det igång. Ja, vad fan, det skulle ju gå. Ja, nu kör vi, nu kör vi. Nu skulle jag komma. Åh, min väska! Så kommer jag komma så här, så kan du slå sig på polisen. Okay. Mm. Eller ska vi få du fixa grafiken? Ja, men nu fixar jag det. Sen så ser jag... Stop!